Den här filmen ska handla om hur vi får till ventilation. Och för att ta det från början så ska vi titta på lite grundläggande fysik. Vi börjar med en kraft som mäts i Newton. Och det lättaste är att tänka på någonting som trycker eller drar på ett objekt. Tänk en liten kub. Och så har vi en kraft som puttar på den, så den börjar röra på sig. Om vi nu puttar från ena sidan så kommer den här kraften att generera ett tryck. Hur stort det här trycket blir beror på hur stor yta som det här trycket fördelas på. Och enheten blir alltså Newton per kvadratmeter. Vilket även i SI-systemet har benämningen pascal, eller kilopascal om det är stora mängder. Ett klassiskt exempel från fysiklektionen för att förstå det här är frågan ”Vill du hellre bli trampad på handen av någon som går i stilettklackar eller någon som går i grova kängor?” Tryck är alltså en kraft som är fördelad på en viss yta. Och nu ska vi titta närmare på det. Närmare bestämt på lufttryck. För att göra det ska vi använda oss av den ideala gasekvationen där tryck avgörs av mängden atomer n och hur stor volym v de stängs in i. Sen måste vi också lägga till Reynolds konstant r och vilken temperatur de befinner sig vid t. Men det är inte viktigt i det här sammanhanget. Det är jätterolig läsning att fräscha upp minnet hur den här är deriverad. Men jag ska försöka förklara den intuitivt istället med ett exempel. Tänk er en spruta som är luftfylld och uppdragen en liten bit. Utsidan av den här sprutan utsätts för atmosfäriskt lufttryck. Och vi kan kalla det för p-atm. Jag försöker illustrera här hur hela utsidan utsätts för det här lufttrycket. Och det är lika stor kraft på alla ställen. Alltså ritar jag pilarna lika stora. Samtidigt finns det ett tryck inuti sprutan och vi kan kalla det för PPL. Jag kommer till varför sen. Det här trycket är för närvarande helt balanserat mot det atmosfäriska trycket så de pilarna blir lika stora. Det här trycket vi har just nu avgörs av mängden atomer, luft, som finns inuti sprutan. Jag ritar hit dit ett gäng och vilken volym de befinner sig i. Eftersom sprutan här är öppen så vet vi att ppl och patm är de samma just nu. Nu ska vi ändra förutsättningarna lite och sätta ett finger över toppen på sprutan. Ritar vi in det så. Där nånting. Sen tar vi tag i kolven och drar ner den så vi dubblerar volymen. Detta får som effekt inuti sprutan att vi får ett halverat tryck. Och jag ritar de här pilarna i hälften så stora. Och det här är alltså en effekt av att molekylerna är mycket glesare. Samma N på dubbla volymen ger halva trycket. Vi har alltså skapat ett rejält undertryck och det som händer om vi lyfter på fingret det sugs in en massa luft och trycket jämnas ut och blir detsamma. Vi kan alltså konstatera att vi har ett system där luft rör sig på grund av tryckskillnad och att tryckskillnad skapas genom att ändra volymen. Ni fattar vart det här är på väg. Grovt förenklat är insidan av bröstkorgen ett hålrum som begränsas av thoraxväggen och diafragma. Utifrån komprimeras det av atmosfäriskt lufttryck som balanseras av det inre plevratrycket. Och ppl står såklart för plevratryck. Det är också ett utrymme där vi kan justera volymen. och Den viktigaste mekanismen är att vi drar ihop diafragma. Den här ökningen av volymen sänker alltså plevratrycket. Men eftersom trakea är öppen så leder det till luftflöde in, inspiration. Expiration är såklart det motsatta. Ni får ursäkta om jag är övertydlig här, men det här är helt fundamentalt till att förstå respiration och därmed respiratorisk svikt. Nu ska vi prata kraft och hur vi skapar den med andningsmuskulaturen. Nu ska du ta ett så djupt andetag du bara kan. Och sen släpp! En stor del av den mekaniska energin vid utandningen kommer från att bröstkorgen och den undantryckta buken fjädrar tillbaka. Vi kan alltså konstatera att kraften vid andningsarbete puttar undan buken och lyfter thoraxväggen. Alltså kraft ökar toraxvolymen. Nu lägger vi på en lunga på den här bilden. Att upprepa samma volymsökning kommer nu kräva en mycket större kraft. Och det är två skäl till det. Dels måste kraften expandera lungan. Och den är redan vid viloläget som ett utspänt gummiband som vi drar ihop sig. För det tredje Kraften som andningsmusklerna genererar måste också överkomma luftvägsmotstånd. Därmed blir kraftbehovet dynamiskt, det vill säga att det varierar över andningscykeln. Jag kommer att gå igenom det här i mycket mer detalj i filmen om obstruktiva lungsjukdomar. Nu får gubben andas ut igen och så ska vi titta närmare på plevrarummet. I vanliga fall så finns det inget plevrarum. Plevra viscerale ligger helt slickat mot plevra parietale. Men vi skulle kunna peta in en liten tryckmätare emellan lungan och toraxväggen. Och då skulle vi kunna mäta plevratrycket. Det är via plevratrycket som kraften vid andningsarbete förmedlas. Och om vi ska strukturera upp det så kan vi säga att andningen består utav muskelkraft som genererar volymskillnader som i sin tur leder till tryckskillnader. Och Det är de som genererar luftflöde. Nu har jag alltså lagt mycket tid och energi på att komma fram till det här närmast självklara förhållandet. Men det är viktigt att ha klart för sig, inte minst när det går fel. Till exempel när man har stora mängder plevravätska eller hemotorax. En situation där lungan kollapsar eftersom plevra fylls upp med vätska. Andningsmusklerna kan alltså inte generera någon volymskillnad. Orsakerna till pleura kan vara pneumoni, eller så kan det vara svår hjärtsvikt. Hemotorax ser man till exempel vid tumörer där man har en blödning från pankymet, men den vanligaste orsaken är nog revbensfrakturer. Där de små artärerna som löper på undersidan av revbenen under loppet av mycket kort tid kan blöda ut flera liter i thorax. Behandlingen ska såklart inrikta sig på grundsjukdomen men man kan hamna i ett läge där man kan behöva tappa ut vätskan genom att anlägga någon form av plevradrän. Ett annat vanligt tillstånd vi ser är pneumothorax, alltså att plevran är full med luft. Genesen kan vara antingen ett hål på lungan eller bronkerna eller ett hål i själva bröstkorgen. Effekten blir densamma. Kroppen kan inte bygga upp en tryckskillnad mellan atmosfären och plebran. När utrymmet expanderar så smiter in luft fel väg. Det finns ett par vanliga orsaker till pneumothorax. Det kan uppstå spontant. Man brukar säga att långa smala män kan få bristningar apikalt. Men det kan även vara bulor som brister hos patienter med väldigt långt gången fysem. Pneumotorax är såklart också vanligt vid trauma. Vid knivstick till exempel. Men även vid vardagliga tillstånd som revbensfrakturer hos äldre. Tyvärr är det också så att vi ibland vollar pneumotorax hos våra patienter en nosokomial skada när de vårdas på sjukhus. Det är därför vi alltid beställer en kontrollrönken efter att vi har anlagt en CVK hos våra patienter. Men det kan även uppstå vid övertrycksventilation när patienten ligger i respirator. Behandlingen av pneumotorax varierar med dels hur påverkade patienten är och dels genesen. Ibland räcker det med observation. För det kan gå spontant i regress. Men det kan även krävas att man anlägger ett plevradrän. Ofta med aktivt sug, det vill säga att slangen ligger kvar och dels suger bort den luften som har varit i plevrautrymmet, Men också att man ser att det bubblar om det är ett fortsatt läckage och då är dränet den fortsatta behandlingen. Symptomen vid de här tillstånden varierar från lätt obehag vid andning till fullständig respiratorisk och cirkulatorisk kollaps. Andningsljuden kan såklart vara nedsatta på ena lungsidan och om man perkuterar på ryggen så är det hypersonor om det är fullt med luft i pleura eller dämpat om det är fullt med vätska. En saturationssänkning kan skvallra. Men dels kan i alla fall yngre, friskare människor kompensera väldigt mycket genom att leda om blodet till delar av lungan som är ventilerade. Och dels kan lite extra syrgas, som vi jätteofta ger på sjukhus på en grimma på näsan, förhindra att saturationen faller tills tillstånden är ganska långt gångna. Vi använder ofta röntgen för att försöka hitta de här tillstånden, men det är bra att veta att mindre mängder luft eller vätska i pleura kan vara väldigt svårt att se på vanlig slätröntgen. Så har man en stark misstanke så är CT en väldigt mycket bättre undersökning. Till sist ska jag säga några ord om ventilpneumotorax. Om ni tänker att man har en skada där det bildas en liten flärp, antingen i bröstväggen eller i lungan. En ventil helt enkelt som tillåter att det kommer luft in men inte ut. Det innebär att varje andetag förvärrar tillståndet och att man successivt får en lungkollaps. Först på ena sidan men sen börjar man även få en överskjutning så att även den friska sidan påverkas. Sen om trycket stiger ytterligare i thorax kan man strypa det venösa återflödet till högerhjärtat. Det här leder till en total cirkulationskollaps. Om det är helt tyst på ena sidan hos en patient med snabb progredierande respiratorisk och cirkulatorisk kollaps, då kan en dekompression vara direkt livräddande. Det vill säga, man sticker in en grov nål i medioklavikularlinjen på den påverkade sidan och har man rätt diagnos kommer det då att pysa ut luft och släppa på trycket och förhoppningsvis så blir patienten bättre. Den här filmen har alltså handlat om hur vi skapar tryckgradienter över lungorna och hur det kan fallera. Och vi kommer att ha skäl att återkomma till det vid flera tillfällen i kommande filmer om respiratorisk svikt.